cultura más os demostrar a su vida. Una mancada tiene la constitución de la församling, en devisa de sig, a de va para bluff. De hade inte folk att fila, att gå in, att gå med på den här ballet. Och de bestämde sig klart och tydligt att de inte skulle medverka till den här ballet. Och de radikaliserade sig och blev helt våldsbejakande. Till slut så fick man komma till ballet och då valdes 545 ledamöter som är språkråd, de är inte o sea, representante y de Merkel de la representativa democracia son fijar en el europeo el Vestar. Utan de un språk rock, de företräder sina egna små rörelser. 554 är den största konstitutionella församlingen som har röstats fram i mänsklighetens historia. Den här är historisk. Därför att när man kallar det till den här församlingen, det var inte för att man skulle få alla de här korrumperade politiska partier att komma in och bestämma en och en gång vad som skulle hända med landet. Utan man bestämde sig för att den här skulle vara en församling där företrädarna eller språkrören skulle komma från arbetarna, från olika typer av branscher, från industriarbetarna, oljebranscher, från folk som kommer från den sociala sektorn, välfärdssektorn och så vidare. Bonder, fiskare, funktionsvarierande personer, representanter från kommundelsråden, studenter privat, från privata universitet, från offentliga universitet och från studenter som är engagerade i lokala så att säga, välfärdsmissioner. Så det är en helt ny typ av demokratisk rörelse som växer fram när man kallat den här konstitutionella församlingen. Och det är just detta som gör, som skrämmer hela den här etablissemanget i hela världen. För att det är inte den som är rikast, den som har mest pengar, som kan organisera sin egen kampanj, som har en massa medier bakom sig, som kan göra reklam för sig själv, utan det är folket som kan rösta sina egna, som kan nominera sina egna företrädare. Och det är det som jag tycker är det mest spektakulära med den här draget som Maduro har tagit för att kunna lösa den här problemet. För att på andra sidan, som jag var inne på tidigare, så ville man antingen skulle man utlysa undantagstillstånd eller så skulle man ge sig in på ett demokratiskt rätt. Och det visade sig att det var helt rätt. Man gick till val, man valde sina företrädare och efter detta så har alla de här oroligheterna bara försvunnit. Den nya konstitutionella församlingen har börjat arbeta och den har börjat ställa ordningen därför att det diskuteras om att det finns en parallell system. Att på ena sidan som finns de här socialistiska gängen och hela tiden att det finns ingen demokrati i landet och på andra sidan som finns en parallell system. Att till exempel Julio Borges och hela den här etablissemanget som finns i den gamla eller den nu mera fortfarande gällande nationalförsamlingen. Inte skulle ha möjlighet att kunna fortsätta med sitt arbete. Det stämmer inte. Utan det fortsätter vara en demokratisk stat, men det är mycket mer radikaliserat. För att valmakten har ställt sig bakom den nya konstitutionella församlingen. Den juridiska, så att säga, Korte Suprema, eller heter det, Högsta domstolen, har också ställt sig bakom den här konstitutionella församlingen. Folkmakten, som det kallas, som består av riksåklagaren och ombudsmännen och så vidare, de också ställer sig bakom den konstitutionella församlingen. Den enda makten som inte ställer sig bakom den konstitutionella församlingen är legislativa makten, alltså nationalförsamlingen eller riksdagen. Och den fortsätter ha sina privilegier, men den konstitutionella församlingen enligt konstitutionen har rätt att upplösa den här gänget om den finner anledningen att göra det. Så den är plenipotentiell, alltså den har alla makter. Och det är det som är kanske mycket intressant, att vi ser här historiskt den första stora demokratiska socialistiska staten som växer fram, som är verkligen demokratisk, som inte är rädd
för att använda sig av alla medel för att kunna behålla sin möjlighet att kunna utveckla ny historia. Jag tycker att det är lite, jag kan naturligtvis, jag är skeptisk till din beskrivning om Maduro. Jag tycker att han är underskattad, framförallt därför att han å ena sidan är den första arbetarpresidenten som vi känner till, som har lyckats med sina, han är en tjuvfolk, han är en arbetare, han kommer från arbetarklassen, och istället för att ge honom så mycket strid och vara så skeptisk mot att han är mörkhyad och arbetare, då måste man verkligen ställa sig bakom honom. För han verkligen har lyssnat på sitt folk. Och istället för att skära ner i välfärden så har han hela tiden lyssnat på folkmakten. Jag tycker att det är väldigt orättvist beskrivning av Maduro som en oduglig och hela den här regeringen som oduglig. Naturligtvis finns det en massa olika korruptionsskandaler och så vidare, men den har att göra med det inneboende karaktären av det kapitalistiska systemet. Det är inte det som är regeringens själva kärna. Och det var någonting som hände även under Chávez. Så jag skulle få tala om den här med att skapa brigader och stödja den kubanska revolutionen. Jag är också för det, men jag är också har ett erbjudande till er om att vi kanske ska börja tänka lite grann kring den venezolanska revolutionen som någonting som är värt att försvara. Och därför undrar jag om det går bra att vi börjar tänka kring att skapa brigader som åker till Venezuela, som stannar i Venezuela, som ser sig över, som tittar på hur det ser ut, som skapar kontakter med folk på plats, som utvecklar så att säga, utbyten, som ger dem möjlighet att kunna ta del av våra möjligheter, våra tekniska, våra erfarenheter, vår egen välfärdsstat. Samtidigt som vi också kan lära oss jättemycket av det som pågår i den här demokratiska utvecklingen mot en verkligen revolutionär socialism. Tack för mig. Venezuela har misslyckats. Till och med det blicksocialism som finns i Bachelet i Chile. Hon nekade att den möjlighet skulle stödja en militär intervention. Och så det glädde inte den här situationen just nu USAs administration eller presidenten. Och som tur kommer det här Koreakriget som och det senaste som det gör det svårare för att skulle de göra ta fram sina planer för att invadera Venezuela. Men det som är mycket utmuntrande är att om man jämför kuppen mot Salvador Allende, det var militär, förlåt, det var en matbordbrist, sabotage mot ekonomi, mycket strejk, subventionerad strejk från transport och så vidare och så vidare. Och så de lyckades ta makten, passade en vänsterrörelse, utmuntrade att Salvador Allende skulle bevämna folket. Han vågade inte. Han trodde fortfarande på militären skulle respektera konstitutionen och så vidare. Men just nu, jag tror Maduro och den venezolanska revolutionen har lärt sig från detta som hände i Libyen, i Syrien och Chile, inte minst Bolivia. I Bolivia 2008 de försökte göra samma sak med separatiströrelse, mycket rasistiska rörelse, att vi skulle mellan bolivianer börja kriga varandra och det skulle bli en militär intervention eller del av Bolivia. De lyckades inte. Så det jag tror den venezolanska revolutionen har lärt sig mycket den här situationen. Och just nu, det kommer inte på tidning i massmedia, det finns venezolanska armé, de håller på att träna och beväpna miliser och befolkning. Jag tror det är en mycket stor grej för att få en verklig demokrati och folket ska försvara sitt land. Men den venezolanska revolutionen har räddats gång på gång av fantastiska initiativ underifrån från de venezolanska massorna. Vi har hört några exempel här. Miliserna som du pratar om, det är möjligt att det är så att militären nu också har börjat gå till vanliga människor genom vapen. I sådana fall är det jättebra.
Men det har också börjat bildas alltså av människor spontant som förstår att alla de landvinningarna, alltså i form av läskunnighet, i form av bättre priser på varor, i form av skolor, sjukvård, arbetstid, allting, alla de landvinningar som man har fått genom revolutionen, att de är under hot just nu. Och för att försvara det så beväpnar människor sig. Så det är ju ett fantastiskt initiativ underifrån som man måste uppmuntra och stärka allt vad vi kan, skulle jag säga. Och samma sak då, rikta det kravet till regeringen också. Stefan, vill jag minnas, nämnde det till regeringen. Alltså att stärka de här demokratiska arbetarmiliserna som faktiskt är det enda sättet som man kan försvara revolutionen på. Och där, för du nämnde exemplet med Salvador Allende är väldigt bra. Det, vad hände? Han tänker att man ska kunna lita på militären i den nuvarande staten. Men vad är den nuvarande staten? Vi har precis gett ut en utmärkt bok av Lenin som heter Staten och revolutionen, som han kommer ut där borta. Den nuvarande staten är en borgerlig stat. Den lyder borgarklassens intressen. Militären i den här staten. Man kan efter 2002 så har Sotol den bolivariska revolutionen initiativ för att byta ut topparna i den här. Den började förnyas underifrån. Men den går fortfarande att korrumpera. Den är inte demokratiskt uppbyggd fortfarande, militären i den borgerliga staten. Därför kan man inte lita på den. Det vi kan lita på, det är en demokratiskt uppbyggd milis från massorna. Men som Stefan sa i inledningen, jag skulle säga att situationen i Venezuela, den är väldigt svår nu. Jag tror inte vi har någonting att tjäna på att sticka under stol med det. Jag förlorade ett namn, du som sitter längst bak nämnde ju det, att vi måste ha självständiga kanaler för information. Vår främsta kanal, det är våra kamrater i Venezuela. Vi är, precis som Stefan, är medlem i en revolution. Och vi är då medlemmar i internationella marxistiska tendenser som har en venezuelansk sektion som också är medlemmar i Chávez parti, PSUV, och skriver sig som den marxistiska tendensen inom PSUV. Och länge har kämpat på den bolivariska revolutionens sida, men för att man inte ska stanna där man har stannat nu vid en halv revolution. Och vad kamraterna nu berättar om, det är ju alltså om långa matköer, om de kan inte ens ge ut sin tidning för de har en tryckpress, men de kan inte hitta någon tekniker till tryckpressen för att de har blivit trasiga. De kan inte få tag i något papper till att trycka tidningen på, för att det är sån oerhörd brist på papper. Det är en situation som vi har svårt att föreställa oss. De berättar om den här hyperinflationen som Stefan nämnde, alltså flera 100% årligen ligger den här inflationen på priser som bara stiger. Detta är verkligt svår situation där såklart förtroendet för revolutionen måste urholkas. Och och i den här, vår främsta kritik mot Maduro, det är ju inte vad han gör, utan det är snarare vad han inte gör. För i en sån här situation där borgarklassen går fullt ut på offensiven mot revolutionen med ekonomisk sabotage, med demonstrationer, våldsamma demonstrationer på gatan, försök att fälla regeringen, då måste man svara med en offensiv. Det är samma, vi kan tänka på hur det är på jobbet med facklig kamp i Sverige. Det blir egentligen väldigt uppenbart när man tänker på det. Om säger svensk näringsliv, de bestämmer sig för att göra lockout för att sänka våra löner. Ja, men hur ska vi svara? Ska vi svara med att passivt, ja men vi kanske kallar till någon demonstration där. Nej, vi måste ju svara med storstrejk, vi måste svara med generalstrejk. Vi måste svara med att det är alla medel vi har för att slå tillbaka. Omedelbart, det är så vi måste svara. Samma sak i Venezuela, man måste svara med att expropriera de borgare som förstör ekonomin. Det är det enda rimliga svaret, och det är någonting som skulle kunna få ett oerhört gensvar hos massorna och återväcka revolutionen, återväcka det massstöd som man nu steg för steg riskerar att förlora. Och det är faktiskt, skulle jag säga, det enda sättet att rädda den venezuelanska revolutionen och föra den vidare. Min poäng var att det här var lärdomar för Europa. Det är ju samma sak. Om vi tar ett land som Grekland i Europa, så såg vi precis samma sak. Det var en regering som kom till makten. Den lovade förbättringar
för det grekiska folket, ni vet, Syriza-regeringen med Tsipras. Men de tänkte sig att de skulle kunna förhandla med borgarklassen. En borgarklass som är på krigsstigen, som förväntar, som egentligen, som vill bestraffa folket för att de har gjort det lilla att de ville försöka stoppa nedfärningen. Det var därför folket valde Syriza. Och detta var den europeiska borgarklassen bestämt sig för att straffa det grekiska folket. Och det kommer att vara precis samma sak i Sverige. Visst, vi har ingen regering som står särskilt långt till vänster nu. Men när vi väl väljer en regering som står långt till vänster, vilket jag kommer att kämpa för. När vi väl gör det så kommer den mötas av precis samma sabotage som Syriza-regeringen i Grekland och som den venezuelanska regeringen möttes av. Och vi måste svara med revolutionära åtgärder, med arbetardemokrati och med att expropriera borgarklassens tillgång. Tack. Jag tänker att det är väldigt lätt att stå här i Sverige och säga att man måste sätta hårt mot hårt och att man måste liksom stå upp emot oligarkin och mot USA och mot, jag tror inte att det är så lätt, och speciellt med tanke på att USA fick stå hotat med en direktion att gå in militärt i Venezuela. Och det är någonting som jag tänker att det är ganska smart att undvika. Och att den här nya konstitutionen som har skapats precis nu i sommar, alltså den är väldigt listigt sätt att på något sätt gå bakom ryggen på komma förbi detta istället för att konfrontera det heads-on, att syna istället. Det finns två situationer. En situation som är viktig med den nya konstitutionella församlingen som har röstats fram är att de har sina sessioner i Kapitoliet. Det är som en så att säga, legislativa palats. Men det finns två rum som är likadana. Så den ena är där den gamla parlamentet håller sina träffar, och den andra är exakt likadan, men den används för att protokollera, för möten och sådana mottagningar och mingel och så vidare. Men i och med att den här röstas fram, så de har börjat jobba där, och så har de erbjudit den här församlingen, den gamla riksdagen, eller den här ledamöterna i Assemblea National att föra fram en dialog, eller åtminstone komma överens om hur de ska dela på den här rummet. Och svaret från den här gamla oligarkerna som sitter i nationalförsamlingen har varit att kappa av vattenledningar, sabotera elledningar och hela den här så att säga, infrastrukturen, så att de inte ska kunna, till exempel, det är ganska förnedrande när man på det viktiga möten och sen ska man gå till toaletten och så är toaletterna fyllda, jätte så att säga, smutsiga och så. Det som har varit deras strategi. Och jag tror att en viktig aspekt som också är intressant i de diskussionerna som präglar nu den nya konstitutionella församlingen är att man för det första ska se till att alla dessa missioner, så kallade välfärdssatsningar, ska bli reglerade i konstitutionen. Och det där är väldigt viktigt om vi jämför med hur det är med våra, till exempel, våra socialistiska eller socialdemokratiska stater. Att när socialdemokraterna sitter vid makten, då är vi beroende och tycker om att vi ska ha så att säga, skolor, eller vi kanske ska ha bättre, så att säga, högre bostadsbidrag eller någonting sånt. För att socialdemokraterna sitter vid makten. Men när socialdemokraterna ändrar sin sammansättning och blir nyliberaler, då har vi ingen möjlighet att kunna göra någonting och sånt. Utan vi är helt beroende på vad de tycker. Om de lurar oss i valet, då är vi helt ute. Men i den här nya konstitutionella församlingen har de listat ut att det här ska inte förekomma. Och därför ser de till att alla de här välfärdssatsningarna ska ingå i konstitutionen. Att man ska ha rätt till bostad, att man ska ha rätt till utbildning, att man ska ha rätt till hälsovård. Alldeles avgiftsfri. Det här ingår i standarden för medborgarskapet.
Och det här är naturligtvis en väldigt stor dråpslag för alla de här nyliberaler som tycker att vi ska fortsätta rösta fram våra företrädare och göra precis att kanske de ändrar sig och så är vi i den här karusellen hela tiden. Jag tänker så här, att jag kommer skicka runt en bössa och den mån, för de är helt självförsörjande. Liksom. Allt det arbetet som bygger på att de har egna pengar och med tanke på hur inflationen ser ut där så är det en väldigt svår situation. Så jag kommer skicka runt en bössa och då får man jättegärna lägga det skrammel eller de sedlar man har i sin ficka för att stärka de revolutionära krafterna i Venezuela. Men sen tänkte jag också bara säga att det allra, allra bästa sättet för oss att bedriva ett kamp för internationell socialism och ett solidaritetsarbete är ju att bekämpa vår svenska borgerklass på hemmaplan. För Sverige är också en imperialistisk stat. Vi är en för liten stat för att ha intressen över hela världen i Latinamerika och överallt. Men vi har även här kapitalister som vill gå med vinst på att det finns fattigare länder. Vi har väldigt stora intressen i Baltikum på andra sidan Östersjön. Där de svenska bankerna har spekulerat ut mängder av pengar för att just de länderna ska använda de pengarna de har lånat av oss för att köpa våra exportvaror. Så att både de svenska bankerna och den svenska industrin ska gå med vinst på att de här är svagare ekonomier. Och just det här gör att vi sansar inte på USA-imperialismen. För vi har samma intressen som USA av att trycka tillbaka mot den ryska borgarklassen. Och det här syns ju då i att det kommer ske en NATO-övning på svensk mark den här hösten, Aurora-övningen. Vi är med och organiserar demonstrationen som nämndes lite kort här av Svensk-Kubanska föreningen den 16 september för att stoppa Aurora. Jag uppmanar alla att komma dit. Men framförallt så måste vi ju krossa kapitalismen här i Sverige. Kapitalismen är ett internationellt system och det måste krossas internationellt. Och därför så kämpar IMT och revolution för socialism här i Sverige. Jag skulle uppmana alla som är intresserade av att kämpa för det här målet att gå med oss, bli stödmedlemmar, teckna prenumeration på vår tidning, köp tidningen här, köp vår litteratur. Och delta i kampen för internationell socialistisk revolution. Plus för att vinna våra kampen, vi måste vara öppen för alla, nationellt och internationellt, från Venezuela, från fem kontinenter. Jag så till exempel alltid har manipulerat information, smyger också att göra mycket con el combate, vi kan säga så, också prata de CIA y USA med Colombia. Todo usted. Colombia säger ingenting, men jag vet att de finns 8-9 meter baser där. Också det finns mycket problem med ekonomiska situationer att göra kräka också ekonomi i Venezuela. Som en hjälp land som till USA.